Hej på er och välkomna till en liten Get Ready With Me. Jag tänkte att jag ska sminka mig och hänga med er, svara på lite frågor, bara mysa. Jag har verkligen vaknat med nackspärr. Det var igår jag vaknade med nackspärr och den sitter fortfarande i. Jag kan inte vända mig åt det hållet, alltså. I feel like a granny. Och så har jag en liten gnisslig stol, men, that's life. Jag ska i alla fall fixa mig, inte för någon speciell anledning, jag ska ingenstans eller göra någonting idag. Jag vill prova en typ av sminkning, jag vill göra en Natasha Denona paletta, vill jag använda den här och göra lite så här smoky hela vägen. Så det ska vi göra idag. Mysigt, och börja med att sätta upp håret lite granna. Alltså mitt hår börjar faktiskt bli ganska långt. Och jag har så här, håller på att prova lite med en, alltså nu ser mitt hår gult ut i kameran och ljuset, men den är lite mer så här varm beige färg för att jag vill ha lite mörkare. Så jag har någon typ sån här hårmask i. Och jag har beställt den till från ett annat märke som jag ska prova. Den här muggen fick jag av en av mina bästisar i julklapp. Alltså jag har verkligen bara vatten i den, men så jag ska börja med en primer. Och jag har en ny primer som jag har använt nu det senaste. Och det är den här från Elf. Det är en dupe på Hydro Grip från Milk. Och alltså den här är riktigt bra faktiskt. Jag har haft Hydro Gripen för länge sedan. Och ja, den är bra, men alltså är den värt 400 spänn? Nej, det tycker jag ju inte. Och den här är ju precis lika bra, men kostar liksom typ 100 spänn eller något. Så jag tycker verkligen att ni borde prova den här istället. Och inte lägga pengar på den där. On that. Och ni får ställa frågor. Jag la upp min sån frågepoll ganska nyligen. Så att jag inte hunnit få in jättemycket. Men vi får bara köta lite. Helt enkelt. Och nu ska vi se. Vi kör Flawless Filter. Från Charlotte Tilbury. Jag brukar använda den här typ som en foundation alltså. Den är ju typ en primer-aktig grej. Men jag har gillat att inte ha så mycket, alltså täckning det senaste. När det är vardagligt liksom. Då använder inte jag foundation så mycket. Utan det räcker med en sån här och concealer. Men idag i alla fall så är det onsdag. Och jag har en ganska lugn dag. Eller bara generellt har jag det ganska lugnt just nu. Det brukar, alltså jobbmässigt är det alltid väldigt lugnt i januari månad. Det kanske kan vara kul att veta hur det fungerar med jobb, alltså influencerjobb. Så att det brukar vara en lugn månad. Företag typ så här planerar ju upp året och sånt här. Och jag tycker det är väldigt skönt att ha det. Ja, men lite lugnt i början av året. Ja, för vilket datum är det? Det är den 18. Det börjar komma igång nu, vilket är kul också. Men det har varit skönt att ha en lugn start på året. Men samtidigt, alltså såhär, det har varit en bra start. Men samtidigt så känner jag ju typ så här att jag har känt, jag vet inte, alltså lite lost över såhär, vad ska jag göra detta året? Och det känns typ lite hemskt. För att, alltså såhär, jag gjorde jättemycket roliga grejer. För att, alltså jag har ju suttit, alltså jag har så mycket att prata om att jag bara babblar enormt. Men nu kör vi lite concealer. Nej, vänta. Jag börjar med den här. Magic Vanish. Från Charlotte Tilbury. Det är en sån här color correcting. Nej, men när var det? I förrgår. Jag kommer inte riktigt ihåg. Då satt jag i alla fall och gjorde en sån här, vad heter det? Önskefoto årsbok. Jag gjorde en bok för Alfons första år. Sen har inte jag gjort någon mer efter det. Och nu kände jag bara att nej, nu måste jag göra någonting. Och spara minnena. För att jag har ju bland annat alltså, så här, en fotovägg med Polaroids. Jag tycker det är så kul. Men man tar ju generellt mer bilder på mobil. Liksom. Man släpper ju inte riktigt med sig den där Polaroid-kameran hela tiden. Så då bestämde jag mig för att nej, nu så ska jag börja göra årsböcker. Helen Torsgården gör ju alltid det och alltså I love it. Det är så mysigt. Så jag har suttit, alltså jag satt verkligen en hel dag och gjorde en årsbok för 2022. Och alltså så mysigt att ha allting sparat och jag har klickat hem den och väntat på den. Och sen har jag påbörjat en bok för 2023. Men alltså jag fick lite ångest ärligt talat. För alltså jag har gjort så mycket grejer 2022. Jag har varit iväg i på Palma, vad säger man, Palma de Mallorca och fotat
kollektion med Naked, jag har varit på Österlen och fotat med Naked och släppt kollektioner, jag har varit på Kreta, jag har hängt massa med vänner, jag och Carl har åkt på spa överallt, jag och Fele var iväg på sypen och alltså så här, jag fick bara så här, jag har gjort så mycket 22 och nu har jag ingenting planerat. Men alltså jag menar, det är ju ett nytt år, man får ju chilla lite. Men jag känner verkligen att jag vill hitta på mer grejer i år. Och det känns verkligen som att 2022 var liksom en start på ett äventyr. Att bara utforska världen. Och jag är så taggad på att åka runt mer och hitta på grejer. Så jag vill väldigt gärna boka in någonting till sommar. Så förresten, det var ju en fråga jag fick liksom mål med året. Och det är att jag vill planera in grejer. Sen ett mål för året som jag har, det är faktiskt att jag ska sänka min antidepp. För att senast jag träffade läkaren då så pratade vi om det och hon ville att jag skulle prova och sänka. Senast jag provade var ett år sedan och det var inte läge att sänka då. Så att vi höjde upp igen och så har jag gått på det nu ett år då. Hon rekommenderar ju att man ska prova och sänka en gång om året och känner nu att jag kommer vara lite mer stabil och redo att prova igen. Men det är ganska nervöst att sänka. Jag har inte gjort det än. Jag ska vänta lite till för att alltså jag vill ändå ha rätt förutsättningar. Och vi ska inte sänka så abrupt denna gången utan lite sakta under en längre period. Ja, men jag känner ändå redo för det. För nu, jag har ju gått på antideppen i, vad är det? 2 år? Tror jag började 2020. Nej, var det 2021 kanske? Ja, jag minns inte. Jo, 2021 tror jag. Och det har ju varit det bästa beslutet jag gjort för mitt mående. Men det har ju heller inte varit liksom en permanent lösning. Utan det har varit temporärt för att jag inte ska... liksom. För jag har ju verkligen jobbat på mitt mående väldigt mycket. Och det känns som att det borde funka att sänka nu. Och så, alltså det kan ju vara så att nej, det funkar inte. Men då vet jag det. Då får jag höja igen. Jag är ändå öppen till att prova liksom. Och jag hade en fråga om det. Vad för symptom hade du när du började med antidepressiva? Det de säger ju är ju att det blir sämre innan det blir bättre. Och det var det ju verkligen. Så att mådde man redan skit så mådde man ju tyvärr ännu mer skit. Den första månaden typ på antidepp. Nu tar jag Charlotte Tilbury. Man får ha med sig att det är temporärt. Att det känns så. För att sen sakta men säkert så blir det bättre. Och det har blivit jättebra liksom. Och jag är ju så... Alltså det har ju varit det bästa jag gjort. Att börja med antideppen. För jag vet inte vart jag hade varit om jag inte hade gjort det liksom. Så att det har ju verkligen varit en räddning för månet. Och det gäller liksom att man får ha tålamod. Och jag har ju skitdåligt tålamod liksom. Så vänta liksom. Och försöka hitta en bra dos som man funkar på. Det tar ju några månader liksom. För att när man har höjt eller liksom så... Så tar det ju någon månad eller några veckor för en att märka av om det funkar bra eller om man ska höja. Så man får prova sig fram liksom. Går vi tillbaka till mål för året så... Alltså jag känner att jag har ett mål att jag ska släppa loss mer. För att alltså... Jag har ju varit så instängd i min tonår. Och socialt incapable att släppa loss och jag har verkligen gjort det senaste typ halvåret att jag har hittat på grejer, jag har för 17 gått ut och alltså det är typ ett under att jag Lisa Jonsson har gått ut, men alltså jag har haft så kul och det har inte varit så att jag dricker jättemycket alkohol för att jag alltså jag har aldrig varit full och har ingen plan på att bli det, så att det är inte alkoholen som är det stora i det, utan det är ju liksom att släppa loss och ha roligt. För att jag är så trött på att vara instängd typ. Och jag har haft så kul. Jag har så roliga vänner. Och jag är så tacksam för det. Och ja, jag känner verkligen att jag vill ha kul. Och det har jag verkligen haft nu så här, i början av året här. Eftersom att jag har varit lite lugnare med jobb och så. Och då har jag verkligen bara hittat på grejer. Och alltså jag har ju gått och blivit en dansmänniska. Alltså jag, Lisa Jonsson, den mest, alltså som har varit den mest introverta människan i hela världen. Dansar.
Jag undrar med. Jag är väldigt förvånad över den här utvecklingen. But I'm here for it. Yes. Det här under eye setting powder från Kaja är väldigt bra. Jag gillar inte deras andra setting powder, men det här är väldigt bra. Och sen ska vi se, så tar jag lite Anastasia Translucent i resten av ansiktet. Nu ska vi gå över till lite puderkontor. Så att då har jag den här från Charlie Tilbury. Jag älskar Charlie Tilbury. Och nästa fråga är tips på hur man skaffar vänner som nyinflyttar i en främmande stad. Jag har ju bott i Karlskrona sedan september 2019. Och alltså det har ju tagit alltså lång tid att hitta alltså vänner. Och alltså också det att vänner kommer och går. Vissa har jag inte kontakt med längre. Och de som jag hängde med när jag, eller när jag flyttade hit liksom. Ja, alltså det tar ju tid att hitta folk som man verkligen trivs med liksom. Alltså jag har ju också tyckt att det har varit skitsvårt. Och det gäller bara att man måste våga put yourself out there. Och det är skitsvårt. Alltså skitsvårt. Och jag tyckte det var skitjobbigt. Och man har så här lipat och bara, det är så jobbigt. Men man måste bara våga. Alltså bara fråga. Fråga folk. Och också det att när man träffar en person som man verkligen gillar, då har jag upplevt att då har jag blivit bjuden att träffa deras vänner. Eller alltså den personens andra vänner. Och på den vägen har man ju träffat mer människor liksom. Ja, men typ via stallet att jag träffat folk och så. Så att sådana grejer underlättar ju också att man har någon sport eller aktivitet liksom att hitta på. Och där kan man träffa folk. Så att på så sätt har ju stallet varit en väldigt bra grej för mig här. För då typ så att jag frågar så här, vill du rida ut? Eller vill du rida tillsammans? Jag hänger på. Vill du sätta upp en övning i ridhuset med mig typ? Okej, nu ska vi se vad vi ska köra lite. Ja, jag har en till sån här palett med rouge och highlighters. Så det ska vi lägga. Lite rouge. Jag är ju besatt av deras Pillow Talk färg. Jag har ju den i läpppenna, läppstift, rouge. Ja, I love. De är inte så pigmenterade men alltså väldigt fina. Och sen så finns det en lite starkare här också. Sen ska vi se lite highlight. Kör jag den ljusaste här. Kör vi den här. Den här använde jag hela tiden för några år sedan. Och nu har jag använt den lite det senaste. Den är ju väldigt pigmenterad och bra. So I like that. Dina bästa self-care tips. Jag skulle säga att lyssna på sin kropp. Och det kan vara så olika från dag till dag vad man känner att ens kropp behöver. Men att det viktiga är att man lyssnar på den. Vissa dagar känner jag att jag vill verkligen röra på mig. Jag vill, för att alltså, jag är ju alltid i stallet liksom varje dag. Sen så rider jag inte exakt varje dag. För att han har ju vilodagar och så. Men jag har ju det som en rutin att jag är i stallet väldigt mycket. Men utöver det så här, vissa dagar känner jag att nej, men nu måste jag gymma. För att jag känner att jag vill verkligen röra på mig. Och det behöver jag idag. Andra dagar behöver jag lite sovmorgon. Vissa dagar behöver jag att jag verkligen vill gå upp tidigt och verkligen fånga dagen. Och vissa dagar känner jag att jag verkligen vill hitta på någonting med någon. Och då ser jag till att jag frågar folk. Att man inte ska vara rädd för att fråga. Andra dagar känner jag att nej, jag vill bara sitta hemma ikväll och käka chips och kolla på ett program. Det tycker jag är det viktigaste, att man lyssnar på sin kropp och ja, att det kan skilja sig från dag till dag vad man känner att man behöver. Och det tycker jag ändå att jag har blivit väldigt bra på. Jag är inte rädd för att fråga folk om jag känner att jag vill verkligen hänga med någon idag och jag behöver hänga med någon. Alltså ärligt talat, ett tips är att dricka mycket vatten. Alltså jag älskar att dricka vatten, så att jag alltså dricker så mycket vatten varje dag. Men alltså ett, det är gott. Och två, det är bra för ens hud och allt sånt här. Och man, alltså det hjälper ju mot alltså typ att man
känna sig trött och så, för att man inte har druckit tillräckligt mycket. Alltså det är så viktigt att dricka. Och speciellt då om man tränar mycket och jag gör stallet mycket och alltså så här, jag rör ju på mig mycket. Och då är det så viktigt att dricka vatten, ska jag säga. Och generellt, alltså vad är det man ska dricka? Är det 1,5 liter som tjej? Jag har dålig koll. Googla hur mycket man ska dricka. Men alltså, det är väldigt viktigt. Okej, okay, these are my eyebrows for today. Något jag älskar att göra, det är att åka på ärenden. Alltså jag tycker att det är så mysigt. Alltså typ så här åka och så här, om det är någonting jag ska handla. Och typ hämta paket, lämna in paket. Alltså jag älskar det. Och typ så här, åka och köpa alltså hästmat. Jag blir typ lite typ näsan. Köpa hästmat. Alltså jag älskar att åka på ärenden. Jag tycker det är så wholesome alltså. Så typ så här, efter gymmet brukar jag göra det. Att jag så här bockar av massa grejer och bara, jag har varit så duktig nu. Låt oss köra lite setting spray då. Har jag den här. I love being extra. Nu tänker jag då att jag ska använda den här. Och jag vill ju använda, ja men typ den här två. Och göra smoke. För jag brukar göra typ en smoked out wing. Men jag vill typ prova att lägga det ännu längre in på övre och under fransraden. Cause it's a vibe. Och en fråga jag har fått är, var kommer din Y2K inspo ifrån? Och jag skulle vilja säga, alltså mycket typ TikTok, Pinterest, Instagram. Typ under den här hösten så har jag haft lite mer åt typ så här murriga färger och murrig Y2K. Och jag har tyckt att det har varit så vibe. Och jag älskar det. Och jag älskar det fortfarande. Och jag tycker det är kul liksom att mixtra med olika alltså varianter och vibes och sånt här. Jag ser ändå lite fram emot att det ska bli bättre väder och att jag kan ha lite mer färg och så. Men alltså jag gillar ju verkligen det här murriga just nu. Jag tycker det är så vibe. Pinterest, Instagram, TikTok skulle jag verkligen rekommendera. Så nu har jag lagt lite så. Cute. Nu kör vi den mörkare färgen då. Oj, vad läskigt. Oj, så ovant. Oj, hjälp. Fast, I like it. Jag brukar inte ha så mycket alltså, runt på det här sättet. Men jag tycker det är så snyggt när folk har det. Så att, that's why I wanna try it. Och nu så ska jag jobba lite på vingen här. Men alltså, kolla. Det var ju snyggt faktiskt. Okej, okay, alltså det här ska jag ha nästa gång jag typ ska ut och hitta på någonting. Alltså, I love. Så snyggt. Nu så ska jag ta lite av Kajas sån här, vad heter den? Sparkly Nights. Och lägga här, inre vrån. Jag älskar den här, den är så fin. Så, och sen så lite här under. Cute. I love it. Alltså okej, okay, nu behöver jag mascara för att se det fulländade resultatet så att säga. Jag har inte tagit fram en mascara en sekund. Alltså ibland när jag spelar in, då så här mitt i när jag håller på att spela in, så bara får jag tanken bara i huvudet och bara, det här är skit. Nej, nu stänger jag av. Det här är skit. Men alltså jag fattar inte. Jag fattar inte varför. Den här är från Normal. Normal är skitbra. 30 spänn typ. Jag liksom har en från Charlotte Tilbury. Och den är inte alls lika bra som den här. Och den här kostar liksom 30 spänn. Så. And now, let's smack this on. Fast jag vill typ ha lite mörk liner under fransraden. You know, it's not dark enough. Ja, och lite över. Slay. Alltså kolla mina ögon så här. Oj. Ska jag liksom klappa in på Willys här idag liksom? Ser ut som jag ska ut och härja liksom. I love that. Okej. Okay. Den här mascaran är den enda jag gillar från Kaja faktiskt. Den är snygg.
Vilken rolig fråga. Vad gör du på kvällarna hemma? Alltså jag älskar ju att vara hemma. Och typ så här, sitta i soffan och kolla på program. Carl och jag, vi har sett klart på Breaking Bad. Och vi kollar på Big Bang Theory. Den är så här, lite så mysprogram typ. Den är liksom inte hardcore drama, mood typ. Men alltså jag tycker den är så rolig. Så här sitcom liksom. Så det brukar vi kolla på. Jag brukar kolla när Carl spelar. Eller jag brukar inte göra det, men nu gör jag det. För att alltså han och hans kompisar, de spelar ett sånt roligt spel som heter The Forest. Och alltså, jag tycker inte spel kul. Alltså så här, jag tröttnar ju så här liksom om jag spelar någonting. Men alltså jag älskar det här spelet. Alltså det är så kul. Googla upp det. I love it. Nu kör vi lite läpparna. Natasha Denona. Sen vad mer gör jag hemma? Jag kan ha kompisar över hemma. Och så hänger vi och äter gott snacks. Kollar på någonting. Jag och en vän började kolla på Twilight-filmserien. Så det ska vi fortsätta kolla på. Jag brukar läsa. Just nu läser jag Harry. Alltså Prince Harry. Hans bok. Jag tycker det är en sån spännande värld. Och jag kollar på alla dokumentärer. Alltså så här, min förebild i livet är ju Diana. Princess Diana of Wales. Hon är liksom queen. Så att, alltså, jag kan ju sitta och kolla på Diana-dokumentären hela kväll liksom. I love it. Nu. Den här från Clarins. I 05 Pretty in Pink. Sure is. Sure is. And look at that. Wow. Det här tyckte jag ju om. Nu ska vi se. Hur cool känner inte jag mig nu då? Vad tycker vi? Alltså jag tyckte det var jättemysigt att prova en lite annan smink. Vad säger man? Sminkning? Mer. Och alltså jag har ju till och med köpt en sån här löshårstofs. Som jag tänkte att jag vill göra någon gång. Så här en stram tofs och så. Ja, jag har ju inte jättemycket hår för en tofs liksom. Och det är inte så långt. Än. Det var jättemysigt att sitta och prata med er. Och alltså, det här sminket, kolla! Men ögonen verkligen poppar. Och i den här tonen på håret, som är lite varm beige, då poppar också mina ögon skit mycket mer. And I am here for it. Men hörni, tusen tack. Det var jättemysigt att sitta här och hänga med lite granna. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!